kul att arbeta med datorer. Något nytt. Man lär sig mer om datorn. Lättare, snabbare. Man behöver inte vässa pennan. Kul att se ljud. Man kan lyssna på musik. Kul att använda webbkamera. Kul att lägga in bilder. Stavningskontroll. Lär sig mycket. Allt sparas på ett ställe. Man vet vart man har texten. Kolla vad andra skriver. Kul att prata om det man har skrivit. Lätt att ändra och det ser snyggare ut. Det har varit skönt att vi hatar att skriva på papper. Men den här killen som berättade det, han gör verkligen det. Han har kämpat i flera år med att han ska. Han är otroligt duktig, jättesmart, stavar jättebra, men han har producerat oerhört lite. Fram till det här huset, så har han skrivit jättemycket mer än vad han någonsin har gjort förut. Så det var väldigt kul. Det här tycker jag är nackdelar. Svårt att logga in hemma. Alla kan se. Tar lite längre tid när man stöter på problem. Stavningskontroll i automatiskt. Layouten blir inte alltid som man vill. Skolportalen hänger sig. Om man glömmer att spara försvinner allt. Bildhanteringen är svår. Det som är svårt med datorer och allt tekniskt är att det alltid kan krångla och inte bli som man vill. Jag tänkte även testa bloggen, inte lika mycket. Det började med att de bara testade hur man fick lära sig att skriva och göra inlägg. Och då blev det mest lite, lite små korta inlägg och lärde sig kommentera varandra. Och sen så provade vi. För att de fick skriva lite om veckan i bloggen på fredagen, fick de skriva lite vad som hade hänt. Det funkade sådär, de hade svårt att veta vad man skulle skriva om, så de kom inte på det riktigt bra. Det sista vi har testat nu är att vi har gjort läsprojekt i bloggen. Och då har de haft som uppgift att läsa hemma en bok under 4-5 veckor. Och sen ska de gå in och blogga 2 gånger om den boken. Och sen så ska de gå in och kommentera och läsa det andra skriver. Det har fungerat jättebra. Och sen så ja, vi har skrivit instruktionerna i bloggen också för hur de ska göra. Så det var bra. Ja, i och med den här kursen då så fick vi också att vi skulle göra våra kollegor e-smarta också på skolan. Och vad gjorde vi då? Jo, nu är det så att vi, som jag tidigare nämnt, att vi har ju en IT-pedagog på den skola som redan har haft inspirerande pedagogmöten där inspirerat med olika saker. Men nu fick vi chansen att få vara med och delge olika verktyg och olika saker som vi har lärt oss på vår kurs. Så vi har också varit med på de här inspirerande mötena och kollegorna. Sen vill vi även slå ett litet slag för vår fina startsida som vi har på vår skola. Den tycker vi är fantastisk. Där då finns alla länkar både för elever och lärare till bra ställen att komma till. Och den här har alla elever fått hemskickad på sin EDU också. Lätt att komma in till skolportalen och hitta in när man är hemifrån. Man säger jag hittar inte in. Gå in på den gröna startsidan, säger du då. Då kommer man lätt dit. Och den här uppdaterar Thomas hela tiden med nya länkar. Sen har vi också gjort ett personalrum. Ett grupprum som vi har döpt till Orminges personalrum på skolportalen. Här vill vi samla alla idéer av oss kollegor. Man kan lägga in lektionsförslag på dokument. Kan även lägga in filmklipp eller ett mobilspel eller PowerPoint. Vi samlar allting sånt. Det finns även där vi ska lägga alla länkar till bra verktyg som vi hittar. Men nu kommer vi in till dokumenten. Där har vi lagt upp varje ämne. Här ute på sidan har ni alla länkar då, så där ska vi också fylla på. Det har inte kommit så mycket, men vi börjar se att våra kollegor börjar använda och lägga in saker som de gör här nu. Så nu börjar det komma igång. Så det är kul. Här har vi gjort varje ämne då. En mappe varje. Plus att man kan lägga det här med våren. Det är precis vårt nya bildtema vi ska starta upp. Så det ligger en liten inspirationsfilm och visa för. Som finns här. Då vet man att här kan man hitta. Mm.
Och det sista vi också har använt då, det är att vi har bokat in EU-utvecklarna här och kommit till vår skola och haft utbildning i skolportalen för alla eleverna på skolan. Mm. Framtiden, det tänker vi oss framåt. Jo, vi hoppas ju som sagt på mer lektioner. Ett projekt kanske eller något, vi får se. Så här kanske vi skulle kunna tänka oss.